انا بنكون نحس احس اني تفتت دارك لحنك كمان تدار صار نحن ترى هو برنو دي رفت نحس Nisen in ground hydraulisk. Sen som jag tycker hatar hetset med hissen att den blir utsatt för vandalisering. Dörr öppnar jag. Så de här knapparna. Man kan inte trycka in långt. Dörr öppnar jag. Jag tycker att det är sådär samma här. Linnor.